Jag tror att det är bäst att ni går nu om ni inte ska med till Colombia. Tror du det? Jag tror att det är bäst att vi stannar. Thomas, det finns vittnen och övervakningskameror överallt här. Jag gillar att vara med på filmen. Dessutom är det så att om du står här och bara håller käften och låter mig sköta snacket så kanske inte så många kommer till skada. Alltid rörande att se gamla vänner återförenas. Nästan som man kan gråta när man ser det. Tycker du det? Jag trodde att man grät på begravningar. Man skrattar när man träffar vänner, va? Jag kommer skratta gott när jag får mina pengar. Då har du skrattat hela dagen. Du har redan fått dina pengar. Va? Iranien tipsar, eller hur? Det är din teori. Min teori är att jag inte har fått mina pengar. Och vet du vad som är viktigt med en teori? Att man kan backa upp den. Imponerande. Visst är det? Imponerande. Men du... Okej. Förstår du? Är vi överens eller? Och du, en annan sak. Bjud för fan inte upp om du inte kan dansa. Okej? Okay?